Scandinavian Real Heart har idag släppt ett pressmeddelande med nya resultat i ett av deras studier. Och bredvid mig är Ina Laura Perkins, du är vd för bolaget. Välkommen. Tack. Berätta lite om Real Heart först och TAH. Ja, så vi utvecklar ett konstgjort hjärta som är tänkt att ersätta det sjuka hjärtat hos hjärtsvägspatienter. Det finns 64 miljoner hjärtsvägspatienter i världen idag och det här är en sjukdom som är dödligare än många cancertyper. 50% av patienterna dör inom 5 år efter diagnos. Och det finns, den bästa behandlingen är ett hjärttransplantat. Det finns 8000 världen över. Så du ser att det är stor mismatch mellan behovet och tillgängligheten på organ. Mm. Och det är där som ett konstgjort hjärta kan komma och hjälpa patienten till ett fortsatt liv. Hjärtat är ett viktigt organ till kroppen. Vad är de största utmaningarna med att utveckla ett konstgjort hjärta? Ja, den största utmaningen är ju den fasen vi befinner oss i just nu, som är djurstudiefasen. Det här hjärtat är utvecklat, designat för en mänsklig patient, men måste då testas i djur som är helt annorlunda egentligen från människan för att kunna tas vidare till den kliniska fasen. Och idag så publicerade ni ju resultaten från en av de här studierna. Skulle du kunna berätta lite vad ni fick ut? Ja, så i de här studierna så har vi tagit ut hjärtat ur ett får och ersatt det med Real Heart. Och djuret har vaknat och stått upp och ätit. Och nu har vi då förlängt överlevnadstiden från det tidigare 1 dygn till 4. Och det som är väldigt viktigt här är ju att det är det som kommer behöva ta oss till kliniska fasen. Om vi tittar på vad vår franska konkurrent har gjort så hade de alltså implanterat 4 djur, där det som levde kortast tid var 4 dagar, det som levde längst tid var 10 dagar. Och det här är vår målsättning att fortsätta mot. Mm. Och hur jämför sig ert hjärta med er franska konkurrenter? Det som är bra med vårt hjärta, det är till först det som är på insidan, att vi har 2 pumpar istället för 1. Det gör att det blir lättare att implantera, för vi ser alla olika ut på insidan. Så då kan man optimera in i patientens bröstkorg. Sen så har vi ett mycket mer fysiologiskt blodflöde. Vi pumpar på vänster och höger sida parallellt som det mänskliga hjärtat. Och vi kan fylla och pumpa samtidigt. Det andra hjärtat det pumpar på höger och vänster sida sekventiellt. Mm. Sen på utsidan då har vi en lägre vikt och vi har en längre batteritid. Vi har 3 gånger så lång batteritid, upp till 12 timmar uppmätt i våra tester. Mm, då hänger jag med. Men vi återgår till lite grann till studien här. 4 dagar, det är en ganska stor förbättring mot det ni tidigare meddelade med 1 dag. Vad är det som ligger bakom att ni har kunnat förlänga den så pass mycket? Ja, produkten har ju hela tiden fungerat, men det problematiska är ju att få den att fungera i ett djur. Mm. Och där måste man då jobba väldigt mycket med operationsmetodiken och just själva djurvården för att få det att fungera väl. Och det är många faktorer som man kan optimera och det är det vi har gjort. Till exempel att försöka undvika blödningar direkt efter operation. Mm. Så om du tänker en patient. Där har du patienten sövd efter operationen. Man har lång tid på sig att läka i lugn och ro. Men ett 4-fota djur måste upp och stå. För annars kommer det inte överleva. Och det ger en stor påfrestning på alla de här nysydda sömmarna i kroppen. Att det kunde stå och äta var ju en stor framgång enligt ert pressmeddelande. Men du presenterade också ett antal prestandakriterier. Tänkte att du skulle kunna få berätta om dem. Ja, så den första är att vi har inte sett någon uppmätt hemolys. Och hemolys det är alltså när röda blodkroppar börjar läcka ut hemoglobin. Och det här är någonting som är rätt vanligt i hjärtpumpar och någonting man försöker designa bort så gott som möjligt. För det kan leda till stora biverkningar. Och vi har ju sett tidigare i labbet med en tidigare prototyp att vi har mindre än hälften av hemolysen hos en som jämfört med en marknadsledande produkt. Så att också kunna se det här i djuren, att det var ingen hemolys, det är väldigt, väldigt viktigt för oss. En annan faktor, det är inga tromboemboliska event. Vad betyder det? Alltså det är blodproppar som har gått till olika organ och det har vi alltså inte sett. Om man har ett tromboemboliskt event så kan det leda till exempel stroke. Så det är ju livshotande biverkningar och absolut avgörande för överlevnad att inte ha det. Så det är också en väldigt positiv nyhet.
Det tredje har med pumpkapaciteten att göra. En hög pumpkapacitet. Vi har alltså uppmätt 8 liter i de här fåren. Och det är mycket mer än vad en normal människa behöver. En normal människa har ungefär 5 liter per minut. Pratar du om en hjärtsvikspatient så är det ungefär 2 liter per minut. Så att det är 8, det ger ju oss ett stort spann. För att liksom, man kanske i hjärtsvikspatienten börjar på 2 och sen så går man gradvis upp till 5. Men det här är en svårighet med djuren. De har en mycket högre blodvolym, blodpumpsvolym, krav eller behov än människan. En fråga där i så fall. När det är större volymer av blod som måste passeras och pumpas, påverkar det prestandan av er produkt någonting? Nej, det gör det inte. Utan den är ju designad för att kunna pumpa upp till 8 liter per minut. Och det är väldigt bra att se att vi har ju också bekräftat det här nu. Inte bara i labbet utan också i en levande kropp. Mm. Något annat vi har sett är ju den här goda balansen mellan vänster och höger kammare. Så vänster kammare, vänsterpump, pumpar till kroppen. Höger kammare, pumpar till lungorna. Du måste ha en balans mellan det. Det är livsviktigt. Och här använder vi vår algoritm för att automatiskt finjustera detta. Det har vi sett i labbet, men nu ser vi också att det fungerar väldigt väl i djuren. Mm. Du får gärna fortsätta här. Ja. Mm. Det sista är ju den här korta tiden på hjärt-lungmaskinen. Att vara i hjärt-lungmaskin under en lång tid, det ökar risken för väldigt svåra biverkningar. Det minskar alltså överlevnaden hos patienter, men också hos djur. Så det är väldigt viktigt för oss att försöka korta ner den här tiden så mycket som möjligt. Och vi har haft som mål att vara under 2,5 timme och det har vi nu lyckats med. Och vi fortsätter att försöka krympa det här ännu mer. Vi är ju tidigt in här på 2023 och ni har ju redan publicerat de här resultaten. Men vad blir nu nästa steg? Nästa steg? Jo, det är ju att vi behöver öka den här överlevnaden något. Om vi ser vad andra har gjort så har det varit upp till 10 dagar som vi nämnde. Så dit jobbar vi nu. Och det handlar ju inte egentligen om produkten, utan produkten har ju fungerat väl. Utan nu är det verkligen fokuserat på de här optimeringsfaktorerna kring själva kirurgin. Det är ett lagarbete mellan många personer i operationssalen och det här måste också fungera helt perfekt. Mm. Ni vill ju kunna operera eller testa på människor också till 2024. Men berätta, hur lång överlevnadstid behöver ni då? I en första studie på människa så behöver vi uppnå 6 månader. Så, och då är det alltså 6 månaders överlevnad eller att man har blivit transplanterad under den tiden. Mm. För att det är vägen in marknad, det är just de här patienterna som är väntan på operation, väntan på transplantat. Sen kommer det finnas de som inte får ett hjärta. Och då samlar man in data från dem och börjar sen bearbeta myndigheterna för att få godkännande för att gå över till permanent behandling, vilket är det vi designar hjärtat för. Betyder det att ni även kommer behöva få 6 månaders överlevnadsstatistik på djuren innan? Nej, utan vi räknar med att det räcker med upp till 10 dagar, alltså som ett spann mellan 4 och 10 dagar. Vår europeiska konkurrent hade alltså 4 djur, 2 överlevde 4 dagar, 1 8 och 1 10, och det är den rangen som vi tänker att vi också behöver uppnå. Mm. Men om ni börjar studierna på människor redan 2024, när räknar ni då vara på marknaden? Vi räknar med 2025-2026. Det är inte särskilt stor studie som krävs. Vi har sett upp till 14 patienter innan CE-märke om man tittar på vad andra har gjort. Och vi räknar med att vi behöver göra samma sak. Mm. Och vilka patienter är det som får ett konstgjort hjärta? Det är de som har svikt på höger och vänster sidan. Det kallas alltså biventrikulär svikt. Man är i livets slutskede. Man har inget alternativ. Man behöver ett transplanterat hjärta. Och det är just det segmentet man börjar med. Men man kanske inte överlever tills man får ett donerat hjärta. Och då behöver man alltså ha ett konstgjort hjärta för att överleva. Vad brukar den tiden vara för en patient? Hur lång tid tar det egentligen att få ett annat hjärta? Det brukar, alltså de hamnar ju på en akut väntelista. Och det är därför man har det här målet med att man ska kunna hålla en patient vid liv i 6 månader. Det är ungefär den tiden. 6 månader till ett år brukar det vara. Det finns ju givetvis de som aldrig får ett konstgjort hjärta, eller ett biologiskt hjärta. Och de patienterna som har haft ett konstgjort hjärta då har ju levt längst upp till 5 år. Det är ju väldigt, väldigt sjuka patienter som man ser att de skulle ha dött dagen efter. Men då har man alltså förlängt deras liv så pass länge. Spännande. Innan Laura, tack så jättemycket för att du kom hit och svarade på mina frågor. Tack själv.